1, 2, kör! Dommer iväg, inledningsvis ledning 1, Fanat. Där bakom jagar 2, Fantasia, nummer 3, Ronaldo. Vi har också där i ett andra spår 4, Tindradar och 5, Idifixen. Längre ner 6, Trogen. Och en mycket startsnabb nummer 7, Ratatas Raymond, som dock galopperar. Varit galopp också för nummer 9, Tiffy. Vi har där fram på innerspår nummer 8, Björkstad Trolltrix. Längre ner ser vi på innerspår 10, Rondodar. Smedens Nirvana är på utsidan. Vi har också i spåren även nummer 12, Rodden. Lucka till nummer 14, Eragon. Och avslutade gör nummer 15, Karismas L.A. Tim. Men där framme leder fortfarande nummer 1, Fanat. Bakifrån närmar de sig. Det är nummer 2, Fantasia, som är på väg upp i ryggen. Vi har också längre ner i spåren nummer 5, Idufixen. Vi har där också på innerspår nummer 3, Ronaldo. Ja, nummer 1, Fanat. Upp på utsidan kommer nummer 2, Fantasia. Pressar och tar över ledningen här nu när de har 1100 meter till mål. Nyledare nu nummer 2, Fantasia. Diskvalificerad nummer 6, Trogen. Emma M. Bjurström. Då börjar vi strax slutvarvet med nummer 2, Fantasia. I spåren 5, Idifixen, mellan hästar 4, Ronald, 4, Tindradar. Vi har där också nummer 1, Fanat. Och ett innerspår, längre ner nummer 3, Ronaldo. I spåren försöker nummer 8, Björkstad Trolltrix. Har nummer 7, Ratatas Raymond på insidan. Längre ner där också 11, Smedens Nirvana. I vida spår hittar vi nummer 14, Eragon. Galopp invändigt för nummer 1, Fanat. Galopp också för nummer 11, Smedens Nirvana. När vi nu går ut på den sista bortre långsidan, då leder fortfarande nummer 2, Fantasia. Bakifrån där jagar nummer 5, Idifixen. Vi har också där nummer 4, Tindradar. I spåren kommer med stora kliv nummer 14, Eragon, som går mycket, mycket fort långt ut i banan. När vi nu har dem upp till varvning, vi har kört 1000 meter. Vi har strax 500 meter kvar med nummer 2, Fantasia, i ledningen. Kommer nu in i slutsvängen. Upp där som tvåa nummer 5, Idifixen. Invändigt 7, Ratatas Raymond. Diskvalificerad nummer 11, Smedens Nirvana, Vilma Lundgren. I spåren försöker nummer 14, Eragon. Vi har där också instängt läge nummer 8, Björkstad Trolltrix. När vi nu har dem i mitten av slutsvängen, nummer 2, Fantasia. Invändigt bakom där, Ratatas Raymond. Vi har Idifixen i spåren, längre ut också, 14, Eragon. Vi har dem nu strax in mot upploppet. Galopp där för nummer 5, Idifixen. Kort galopp också, 7, Ratatas Raymond. Lämnar då Fantasia ensam där framme, trots att nummer 14, Eragon, går bra långt ut i banan. Mellan hästar också nummer 8, Björkstad Trolltrix. Vi har dem in mot upploppet med 150 meter kvar. 2, Fantasia, har en längd till godo. Där utifrån kommer nummer 14, Eragon. Mellan också nummer 8, Björkstad Trolltrix. Det kommer att hårna till här sista biten. Mellan hästar också nummer 7, Ratatas Raymond. In mot upplopp, nu kommer de mot mål här. Nummer 2, Fantasia, håller en längd till godo till nummer 14, Eragon. Det hårna till här sista biten, det blir nummer 14, Eragon, som har längsta nosen i en kort slutstrid här. Emma Smedeby blir vinnare av Järvsöfax lilla lopp. Då har vi resultatet klart i Järvsöfax lilla lopp. Seger till nummer 14, Eragon, och Emma Smedeby. Hästen är uppfödd av Isabella Hydén. Äger, det gör Smedeby, Emma själv, och tränar, det gör hon också. Två är mål nummer 2, Fantasia. Trea nummer 8, Björkstad Trolltrix. 14-2-8 är ordningsföljden. Då hälsar vi Emma Smedeby hjärtligt välkommen till vinnarcirkeln för att mottaga priser och hederstäcke.
En ett härligt upplopp, rafflande in i det sista där Emma Smedeby satte dit Aragon. Grattis! Tack! Ja, vi som stod från sidan här och kollade kände vilket upplopp det var. Ja, jag kände hela loppet. Vi hamnade i 56 tror jag och kom inte ner där. Och det, ja, men han kämpar. Ja, jag brukar göra lite notiser i programmet och så såg jag att du var här varvet från mål som du säger. En bra bit ut i banan. Vad tänkte du i det läget då? Upploppet ner kände sig ganska säkert ändå. Jag ville inte pressa honom för mycket och jag kände att vi låg där en hals framför i alla fall. Så att, det kändes bra. Jag var lite orolig i sista sväng där, för då var vi ute vid sargen. Men han löste det. Var det någon galopprisk då också? Eller? Det är någon galopp i raden, säger jag, men det verkar vara en ganska travsäker häst. Ja, han har ju haft lite dåliga koter och sådär som vi har jobbat med. Men nu känns han riktigt fin. Han tog något felsteg så där i sista sväng, men han är mycket stabilare nu. Du, vilken segermaskin. Det var 31 starten och 18 segern. Vad är det som gör hästen så bra? Han rätta inställningen och han gillar det här. Och så en kusk med fina körhänder också då? Ja, helt okej i alla fall. Men vi brukar inte se dig här så jätteofta i alla fall. Hur har du vunnit mycket lopp och så? Ja, jag har väl vunnit en del med den här och sen så har jag vunnit 2 med stor häst. Så jag hoppas att det blir lite fler av båda och. Så det blir nästa steg. Och hur många år är du då? Vad sa du? Hur många år är du? 19. 19 år, ja. Och då blir det, vilka hästar och vad jobbar du annars i något speciellt stall och sådär? Nej, jag tog studenten här förra veckan var det väl. Så att just nu tränar jag mina egna hemma ett tag. Så får jag se vad jag känner. Och vi har ju 3 varmblod. Och sen den här ponnen har jag då. Livet leker med andra ord. Just nu är det riktigt bra. Härligt att höra. Du, varsågod så ska du få ta emot publikens jubel. Tack. Emma Smedeby. Då ska vi strax få segerdefilering och vad bra att du sa att livet leker. Då ska vi lyssna till idolerna och nu leker det livet. Vi har strax segerdefilering 14, Aragon, Emma Smedeby. Harmony.